allihopa och välkomna till lite av en packöppning. Det är inte mycket packs, men det är ändå lite packs att öppna. Och det är så att jag har några packs som jag har fått från tidigare NHL som jag ska öppna lite senare, men jag tänker vi går till det intressanta till att börja med. Och jag kommer öppna tre stycken, 2200 NHL points. Kommer öppna tre stycken såna här Gold Plus Essential Packs. Så vi får se hur det här går. Jag gillar pack openings. Jag kan inte se jättemycket om många spelare. Vi får hoppas att vi får något riktigt fett nu alltså. Kom igen! Nej, det var inte fantastiskt. Det kan jag inte säga. Ooh, Tavares! Han är bra. Han är riktigt bra, det vet jag. Okej, helt okej pack. Vi får en bra, eller två bra spelare egentligen. Så att, ja. Snabb val, skicka alla till klubben. Nice, samlingen. Vi har ändå två sådana här packs kvar, så vi bara kör på, kom igen. Kom igen nu. Woo! Jag vet inte vad man brukar få i sådana här packs. Jag brukar inte öppna sådana här. Nu känns det som vårt första pack var bättre. Det här är inte värdelöst på något sätt, men det var ändå kul att öppna så här. Det är ändå spännande. Jag vill ha någon legend eller någonting. Kom igen. Kom igen. Sista sådana här packet. Sen har jag lite andra pack som jag inte öppnat också, som jag ska öppna i det här. Kom igen nu. Snälla. Snälla. Okej. Nej. Rick Nash. Ändå. Ja, vi har gjort vårt lag lite bättre i alla fall. Men var det här värt 200 spänn? Nja. Men vi har ändå fått ett lite bättre lag. Och sen har vi några andra packs som vi ska öppna också. Bara för er. Ska vi se här. Belöning för att du spelat de här tidigare NHL:en. Hoppar vi över animation. Bara silvergrejer. Silver. Lite kontrakt och sånt här. Det kan ändå vara bra att ha i klubben. Vi får inga sällsynta föremål dock. Jag tycker ändå att ni vill se det här. Lite tränare och sånt där. Viktor Öhman. Har vi några intressanta pack eller bara så här gamla? Lånelegendar spelare. Kom igen nu. Lånelegendar, den är intressant. Tim Horton. Det här är bra spelare alltså. Jag har ingen aning vad de har för stats, eller vilka de var. Ray Ferraro vet jag vem det var. Nej. Jag har ingen koll, alltså jag har dålig koll på hockey. Jag gillar hockey, men jag har dålig koll på det. Välj. Man får välja en alltså. Vad är han? Han är center. Så känns det som att vi tar centern, va? Yes. Vi fick honom nu då, 10 matcher i alla fall. Det är nice. Skada inte. Så här är det consumables bara. Det är lite tråkiga. Och sen öppnar vi de här packsen också. Finns ingenting jätteintressant här i. Men ändå kul att öppna packs. Så vi fortsätter. Vi får mycket kontrakt och tröjor och sånt där. Jag tror inte att det är så mycket av intresse, så jag väljer att avsluta videon där. Det vart ändå en liten packöppning. Jag får ändå tacka er för att ni har tittat på det här. Glöm inte att ge en like och att subscribe på min kanal för mer sånt här typ av content. Ha det så bra allihop. Ciao.